Magdalena Andersson, Magdalena Andersson, på min grind hela dagen lång. Magdalena Andersson, Magdalena Andersson, Magdalena Andersson, på min grind hela dagen lång. Du kan kalla mig för Magdalena Andersson, hey. Mitt flow fick hon gå igång som, fråga mig vill du hit imorgon. Jag sa max 7h sen jag taggade. Du kan kalla mig för Magdalena Andersson. Jag kan lägga rader, jag kan switcha flow så att alla hatarna de dansar. Jag ökar streams mer än dubbelt upp som om jag lagt i skiten på Avanza. Visst att karriären är en fucking gamble, men jag kommer ändå våga chansa. Nu de ringer upp mig på min telefon som om de jobbade för Trygg Hansa. Magdalena Andersson, Magdalena Andersson, på min grind hela dagen lång. Du kan kalla mig för Magdalena Andersson, hey. Mitt flow fick hon gå igång som, fråga mig vill du hit imorgon. Jag sa max 7h sen jag taggade. Du kan kalla mig för Magdalena Andersson. Men hon gjorde comeback. Back in this rap game shit. Men när blir jag klassad som är min namn? För jag är hiphop beats med ett hiphop sväng. Och jag är hiphop bars med ett hiphop peng. Och jag är hiphop skor och en king size säng. Jag är dock inget bling, jag ska köpa det sen. Men jag har aldrig haft en bitch, jag har haft en flickvän. Så jag kanske inte blivit hiphop än. Men kolla mina stats för ett år sedan. De tror jag ligger lågt, nu springer även om det blåser. Jag sprang flera mil förra året och hatarna kan hata, men de kommer aldrig nå mig. De tror jag hållit på med musik i någon månad, men jag är mer till på trumset än grabbar har på Pornhub. Och jag satt vid min mic när de andra var drunk in the club, ey. Kanske borde jag bli statsminister, debattera massa bitterfitter och få skit från. Jag är 45 plus, skriver in på Facebook grupp som ett fucking kritte. Men jag skriver hellre rap dem, så jag bara skriver love songs. Men de har ingen koll, man är fuck dem. Jag kan lägga rap songs, smash om det pingpong på max 7h som jag var Magdalena Andersson. Magdalena Andersson, Magdalena Andersson, på min grind hela dagen lång. Du kan kalla mig för Magdalena Andersson, hey. Mitt flow fick hon gå igång som, fråga mig vill du hit imorgon. Jag sa max 7h sen jag taggade. Du kan kalla mig för Magdalena Andersson.